Då får vi hälsa varandra välkomna i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn till skärtorsdagsmässa. Vi kommer att ta upp en frivillig gåva till ACT Svenska kyrkan, alltså före detta Svenska kyrkans internationella arbete som idag går särskilt till Ukraina. Och ni har swish-nummer i era bänkar. Vi har också väldigt glada över att ha ett stort gäng konfirmander här som går mänskliga rättigheter. Och jag ska be Hanna komma fram och läsa inledningsordet med oss. Nu är vi tillsammans och du, Gud, är här. Du är nära som luften vi andas. Du ser och hjälper, du tröstar och du förstår. Tack så mycket, Hanna. Då ska vi få lyssna till den gammaltestamentliga läsningen. Nu går vi in i påsktiden. Vi firar påsk till minne av Jesu död och uppståndelse, men den judiska påsken firas till minne av hur Gud räddade folket ut ur slaveriet i Egypten. Vi läser om hur det påskfirandet skulle gå till i Andra Mosebok kapitel 12, verserna 15-20. I 7 dagar ska ni äta osyrat bröd. Redan den första dagen ska ni skaffa bort all surdeg ur era hus. Till var och en som äter något syrat bröd från den första till den sjunde dagen ska utstötas ur Israel. Den första dagen ska ni hålla en helig sammankomst, liksom också den sjunde dagen. Inget arbete får utföras under de dagarna, utom det som är nödvändigt för att alla ska få äta. Endast detta får göras. Ni ska fira det osyrade brödets högtid, därför att det var just den dagen som jag förde era herrar ut ur Egypten. I släkte efter släkte ska det vara en oföränderlig ordning att ni firar denna dag. Från kvällen den 14:e dagen i första månaden till kvällen den 21:a dagen ska ni äta osyrat bröd. Under 7 dagar får ingen surdeg finnas i era hus. Till var och en som äter syrat bröd ska utstötas ur Israels menighet, vare sig han är invandrare eller infödd. Syrat bröd skall ni inte äta, var ni än bor, skall ni äta osyrat bröd. Så lyder Bibelns ord. Thank you.
Och vi ska lyssna till dagens epistelläsning. Den judiska påsken kallades också för det osyrade brödets högtid. Bilden av surdeg används ibland i Nya testamentet som en bild för hur något litet kan åstadkomma en stor påverkan, kan påverka en hel gemenskap. Vi läser om hur Paulus använder bilden i första Korintierbrevet i dess femte kapitel, verserna 6-8. Vet ni inte hur lite surdeg får hela degen att jäsa? Rensa bort den gamla surdegen så att ni blir en ny deg. Ni är ju osyrade för att ni blir en ny deg. Ni är osyrade för vårt påskalamm, Kristus, är slaktat. Låt oss därför fira högtid, inte med gammal surdeg, inte med ondskans och fördärvets surdeg, utan med renhetens och sanningens osyrade bröd. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Då får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Lukas evangeliet 22 kapitel verserna 7 till och med 23. Och till er konfirmander, nu vänder jag mig särskilt till er, det här att vi ställer oss upp, det gör vi för att markera när någonting är riktigt viktigt i kyrkan. Och de här texterna, evangelietexterna, de handlar om Jesus och hans liv, vad Jesus sa, vad Jesus gjorde. Och då är det viktigt att stå upp så att man skärper till sig och inte sitter och sover. Så här skriver evangelisten Lukas. Så kom det osyrade brödets dag, då lammen skulle slaktas. Och Jesus sände iväg Petrus och Johannes och sa, gå och gör i ordning påskmåltiden åt oss. De frågade var de skulle göra det. Han svarade, när ni kommer in i staden möter ni en man som bär på en vattenkruka. Följ efter honom till det hus han går in i och säg till den som äger huset. Mästaren frågar var salen är där han kan äta påskmåltiden med sina lärjungar. Då visar han er till ett stort rum på övervåningen som står färdigt. Där ska ni göra i ordning måltiden. De gick och fann att allt var som han hade sagt, och de ordnade för påskmåltiden. När stunden var inne la han sig till bord tillsammans med apostlarna. Han sa till dem, hur har jag inte längtat efter att få äta denna påskmåltid med er innan mitt lidande börjar. Jag säger er, jag kommer inte att äta den igen förrän den får sin fullkomning i Guds rike. Man räckte honom en bägare och han tackade Gud och sa, ta detta och dela det mellan er. Jag säger er, från denna stund ska jag inte dricka av det som vinstocken ger, förrän Guds rike har kommit. Sedan tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och gav åt dem och sa, detta är min kropp som blir offrad för er. Gör detta till minne av mig. Efter måltiden tog han på samma sätt bägaren och sa, denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för er. Dock den som förråder mig har sin hand här på bordet tillsammans med mig. Människosonen går den väg som är bestämd, men ve den människa genom vilken han blir förrådd. Då började de fråga varandra vem av dem det var som skulle göra detta. Så lyder det heliga evangeliet.
Ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det här är verkligen ett märkligt sätt att uttrycka sig. För att inte säga direkt besvärligt. Enligt två av de andra evangelierna tillägger Jesus: det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född. Om vi innesluter den meningen även i dagens evangelietext så blir det än mer besvärligt. För hur går det ihop? Betyder det att om Judas inte hade funnits så skulle Jesus inte ha blivit förrådd? Eller betyder det att någon annan likväl kunde ha förrått Jesus? Är Judas den personen som Jesus avser? Eller är det själva förräderiet han syftar på? Ve den människa genom vilken han, människosonen, blir förrådd. Finns det inte något outplånligt i dessa ord? Någonting som liksom inte upphör att existera där och då i och med Judas kommande förräderi? Någonting som liksom består från släkte till släkte. Judas har i sitt hjärta redan förrått Jesus. Han har sin hand intill Jesu hand där på bordet. Men i hans ficka bränner de 30 silverpenningarna. Han väntar bara på det rätta ögonblicket att skrida till handling. Den handling som blir till av en kyss. Ändå stämmer han in i lärjungakören där vid påskmåltiden. Vem av oss kan det vara? Det är väl inte jag. Kanske handlar det inte om Judas personligen, utan Judas människan. Judas får visserligen klä skott för sitt eget förräderi. Men samtidigt pekar Jesu ord inte på något som endast sker just där och då, utan på något som kommer att ske. Gång på gång på gång. Människosonen blir förrådd. Från tid till annan har människan förrått Jesus. Eller kanske snarare förrått kärleken. När vi vanliga, hyggliga människor tar del av denna berättelse ryggar vi kanske tillbaka. Och när vi förstår att det finns förrädare, och kanske av helt annan kaliber än Judas Iskariot, men lika fullt förrädare, så blir vi ibland ängsliga och frågar oss och varandra om vem det kan vara. I Guds rike kan man bli förrädare utan Judas kyssar. Till exempel genom att köpslå med Gud, att urvattna det kristna budskapet. Förrädare blir den som endast tyr sig till läpparnas bekännelse, men inte låter hjärtat vara med. Förrädare är den som förtalar, misstror, hatar, den som lever i livslögner. Att leva i en livslögn är att förråda Gud, att förråda kärleken. Och det är att förråda sina medmänniskor. Och det är definitivt att förråda sig själv. Ve den människa som förråder. Är det inte så att när man väl inser sina egna svek så tvingas man in på lidandets väg? Den väg som också stavas rannsakan. Den väg som till slut innebär att man faller. Inte som Judas, som vände sig bort från Gud, utan faller ner på knä i bön om förlåtelse till Gud. I det ögonblicket vi faller ner på våra knän, bokstavligen eller bildligt, så blir vi upprättade. När vi ber om förlåtelse för våra svek mot Gud, mot andra och därmed också oss själva, så blir vi förlåtna. Att falla ner på knä vid altaringen är en manifestation för vår egen inre öppenhet och därmed mottaglighet. Det är då vi får ta emot det där förunderliga nåden som utgår från Gud genom Jesus Kristus. Det är obegripligt, men det är som det är. Nattvarden är inte en belöning till de bästa i klassen, utan det är ett nådens bord dukat för den skröpliga menigheten.
När Jesus vid sista måltiden tar ett bröd, tackar Gud och bryter brödet, gör han som den judiske husfadern alltid gör vid familjemåltider. Men han också säger de ord som blivit till instiftelseorden. Detta är min kropp. Är det dels en liknelse som visar på hans kropps förestående sönderbrytande i en våldsam död. Men också denna döds betydelse för efterföljdens lärjungar, det vill säga alla vi, alla kristna. Därmed förlänar han oss måltiden dess sakramentala karaktär. Den blir till något heligt. Bröd och vin blir till något heligt. Och med detta vill Jesus visa att det gamla förbundet, det som Gud en gång slöt med Mose, nu ersätts med det nya förbundet. I det gamla förbundet var det lagen som gällde, alltså endast de rätta gärningarna som gav förlåtelse. I det nya förbundet är relationen mellan Gud och människa en annan. Gud går i döden för vår skull. Gud vet vår storhet, vår godhet, vår medkänsla för andra. Men det är inte detta Kristus förväntar sig när vi går fram till nattvarden. Utan här handlar det om motsatsen i oss. Därför säger Kristus, kom, smaka förlåtelsen. Att gå fram till nattvardsbordet är inte tillkännagivande av sin egen suveränitet. Att gå fram till nattvarden är att bekänna sin litenhet. I detta förbund går Gud i döden. För dig och för mig. Amen. Oh.
har vi kommit fram till ett moment som heter syndabekännelse och bön om förlåtelse. Och det är ett tillfälle när vi får lämna allt det där som blir fel och konstigt i våra liv och ta emot förlåtelsen. Så vi ber tillsammans. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig och din skapelse, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Då ska vi sjunga tillsammans igen psalm 74. Thank you.
allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han var föraktad och övergiven av alla. Genom hans död besegrade du döden. Och i denna måltid ger du oss del av din seger. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Kristus, går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Tillrätt.
Vi har nu tagit emot Jesus, vår frälsare, befriare och vän. Och han bevarar oss till evigt liv, så gå i hans frid. Låt oss tacka och be.
Vi tackar dig, Jesus, för att du möter oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Då tar vi emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.